Hur stort var skillnaden i genomsnittligt meritvärde mellan pojkar och flickor då denna skillnad var som störst? Så om jag tittar då på den här delen av grafen, på den mittersta, så är då flickornas genomsnittliga meritvärde. Och här nere har vi pojkarnas genomsnittliga meritvärde. Och lutar den grafen, den graf som lutar mest, den ökar ju mest. Så här så ser man att den här delen och den här delen, här så ökar flickorna lite grann mer än vad pojkarna gör. Så här ökar skillnaden mellan de här två. I det här området så ser man att lutningen för pojkarnas genomsnittliga meritvärde är större. Så här minskar skillnaden mellan dem. Och här är de ungefär lika mycket. Flickorna ökar lite grann, pojkarna är stilla. Här ökar de ungefär lika mycket. Så därför måste skillnaden i meritvärde vara som störst här ungefär. Där. Mellan 1999 00. Och då kan vi bedöma killarnas meritvärde ungefär 192 och tjejernas meritvärde ungefär 215. Och skillnaden mellan det här är ju då från 215 ner till 200 så är det 15. Och sen från 200 ner till 192 så är det 8. Så det här är 23. Alltså har vi svarsalternativ D som det korrekta.